Då ska jag lösa den här ekvationen. Jag utvecklar vänster och höger sidan. Så här har jag då 2x upphöjt till 2. Och där är det 2an som ska upphöjas och xet som ska upphöjas. Så jag får då 4x upphöjt till 2 plus 2 gånger 2 gånger 1. Det blir 4x. 1 upphöjt till 2. Det blir 1. Sen här ser jag att de här parenteserna ser likadana ut. Förutom att det är ett plustecken här och ett minustecken här. Så då kör jag konjugatregeln. Och då blir det första termen i kvadrat och då blir det 4 x i kvadrat även här. Och minus 3 i kvadrat som är 9. Så att det blir minus 9 här då. Jag har 4 x i kvadrat på båda sidor. De stryker jag bort. Så jag får 4 x plus 1. Är lika med minus 9. Jag tar bort 1 på båda sidor så får jag att 4x är lika med minus 10. Sedan dividerar jag med 4 på båda sidor så får jag att x är lika med minus 10 delat med 4. Det blir 2,5. Så svaret blir minus 2,5.